Du kollar på mig, du teasar mig. Eller paus. Vad säger du? Din fru sitter med mig. Basso, hon liknar Asme. Alltså wow. Asme, hon är Asme. Vänta, varför Alice? För att... Ja, han är snygg, jag vet. Vad med? Hej. Okej, chilla. Basso, lyssna på mig. Nej, för det känns för enkelt för vad. Nej, chilla, jag kan också göra så här. Men det känns Jag har samlat 6 kreatörer som ska köra cirkeln av tillit med priser upp till 10 000 kronor och straff som kan förnedra din existens. Spelreglerna är enkla. Det är 6 kreatörer, framför var och en finns ett bord. Och mitten av kreatörerna så finns det ett annat bord med ett silverfat på. I silverfaten finns antingen något bra eller dåligt beroende på vad ödet har bestämt. Spelaren ska ha på sig ögonbindel och hörlurar för att inte se eller höra vem som har huggit dem i ryggen. Och varje omgång utses den utvalde genom en klapp på axeln av programledaren. Alltså jag. Blir du klappad på axeln så ska du placera silverfatet som är i mitten på en av de andra kreatörerna som aldrig skulle misstänka dig för den utvalde. Spamma like-knappen, det hjälper mig jättemycket. Och ni som ser tabellen, det är 92% som inte prenumererar på min kanal. Så snälla klicka på prenumerera-knappen för att hjälpa mig få upp det åtminstone till 80%. När vi har nått 80% så lovar jag att hålla det sjukaste giveawayen till er. Okej, men då kickar vi igång. Vi kör igång. Rond 1. Är ni redo? Som ni ser så har alla deltagare satt på sig ögonbindel och hörlurar så de kommer inte höra eller se någonting och vi pratar inte om HSS. Jag hör ingenting. Ja, inte heller. Jag hör ingenting. Så låt oss kolla på skärmen vem den första utvalde blir. Så jag lade upp LB första runda för att yani, jag och LB har den här, första gången vi träffar varandra, den här vänskapen, du vet. Men jag ljuger, jag är en fasad. Jag lägger den där, han vet inte det är jag. Han käkar upp den. Någon är öppnad. Mitt taktik i det här spelet är att jag ska använda omvänd psykologi. LB, som du ser, du har fått silverfatet brann. Så du har nu 10 minuter på dig att ta reda på vem av de här deltagarna har placerat den där. Jag märkte inte. Kolla inte ens på mig. Jag svär på att kolla inte. Vad får du för första känsla, LB? Vem tror att det är? Okej, LB. Vad får du för första känsla? Vem tror du? Jag tycker det är Basso. Varför? Vad har jag gjort? Hon har klängt på dig, yani. Alltså, jag bara känner mig lite mot sig. Birre sitter här och leker dig. Han sitter här och leker dig i broder. Han sitter här och leker dig. Lägg den här. Den som gissar fel, ni kommer få antar. Jag säger bara, lägg den här. Varför ska jag göra så här mot dig? Ja, bara lägg den. Vet du varför? Varför? Lite för att köra lite taktik. Anna, jag är det här, bror. Bror, jag är tyst, bror. Lite för att köra lite taktik med varandra. Jag tror de har timmat upp. Fattar du? Jag tror de har timmat upp. Mannen, den älbaren slaggar på mig, bror. Jag vill ha en guzz. Förstår du? Yani, sen grabbar valde jag. Förstår du? Han såg en habesh, fine girl, habesh. Han ville ha henne, men tyvärr han fick inte henne. Jag fick henne. Jag vet hon är från GBG som dig, men bror, jag är i Stockholmare. Jag tog henne. I, that's it, bror. Jag litar inte på henne, bror. Trust nobody, bror. Nej, kolla inte på henne. Ta inte in hans fasoner i mig. Han är jag ska vara ärlig med dig. Jag tror inte det är hon. Jag har redan hittat henne. Jag har redan hittat henne. Jag säger bara... Jag är fast, ja. Men tänk noga nu. Nu du tror det är Basso, okej? Om det inte är Basso, du kommer försöka den. Kolla, han försöker manipulera dig, han försöker manipulera dig. Kolla, kolla nu, kolla nu! Omvänd psykologi, bror. Jag säger bara, om det inte är Basso, du kommer försöka den, yani. Nej, han börjar med hans kurdiska fasoner, bror. Om det inte är du har redan nu, du har börjat... LB, bär oss Annie, bror. Kolla din egna. Du smilar som it, bror. Jo, varför vill du ta mig, bror? Jo, du kan... Nej, nej, nej. Varför vill du ta mig? Kolla, du kan lägga den här. Svara på frågan. Varför vill du ta mig? Varför är jag? Varför det är du? Ja. Jag ser inte det är du. Jo, du sa att jag ska checka den. Nej, om... Jo, du sa ju nej, det. Nej, kolla. Ja. Om du gissar fel på vem det är, ja, då kommer du checka den. Okej.
Så yani jag det det där hörde inte jag. Jo är det är det nej det där hörde inte jag. Okej. Nej det där hörde inte jag. Vad spelar det alltså? Vadå? Om han gissar fel kommer inte han försöka. Det är det jag säger till dig, jag försöker hjälpa dig bror, de har lurat dig. Men vet du vad grejen är? Så lägg den på min, men då kommer du få äta. Ja bror. Vet du vad han tänkte? Han tänkte det hon, yani du skulle lägga den på henne, det blir fel, du skulle få äta bror. Vänta. Okej, så om det inte var du, varför sa du till han inte du då? För att det är jag. Det är hon. Förstår du? För om det är hon... Vad är det för argumentering? Åh, det är det! Bro, så lägg den där. Nej, nej. Jag ska... vet du vad jag ska göra? Jag är en taktik nu. Jag ska fråga alla här. Jag ska fråga nu. Jag är stabil. Fråga Annie, bro. När var tyst, bro. Alla värsta taktik. Alla har tyst av leken. Kolla på henne. Hej, hur mår du? Jag mår bra. Jag har ändå haft en taktik ändå. Men jag tror det faktiskt. Tror du att jag? Ja. Varför tror jag? Jo, jag tror. Eller? Du hade ju hört. Men varför är det inte du? Ja, varför är det inte du? Varför skulle det vara jag? Det där är inget svar. Be, bortförklaring. Förklara dig, ge mig lite så jag kan toppa mig. Varför skulle jag sätta dig i skiten? Det vet jag inte. Är inte jag jättesnäll? Alla kan vara snälla. Alla kan vara snälla. Walla, gaslighting! Även! Aj! Aj! Ja, kolla dit! Det här är gaslight, bror! Vänta, vänta! Hon har inte svarat på frågan, hon har inte svarat. Varför? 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 Det är inte jag! Hon ville sätta... Hon ville sitta dit med henne. Hon ville. Exakt, Elbe, ja. Förra, yani, hon ville. Hon tänkte, Elbe, kan du inte prata, yani? Jalla, yani. Man försöker skicka dig på en sån, ja. Jalla. Jag har redan swipat vänster på det en gång. Jag hade inte varit taskig mot dig igen. Om Biri! Jag vet rätt, Elbe! Jag är klar! Bra, Elbe! Jag är klar! Helt rätt! Elbe, ja, du valde Annie. Är du säker på ditt svar? Ja, jag är säker. Är du det? Yes, du. Är du agent? Yes. Yes. Är du detektiv? Yes. Allt, du allt som du kan föreställa. Amen, valla, amen. Så du känner dig säker? Ja. Okej. Annie, är det du som har suttit dit honom? Jag är jättebesviken att han tror sånt om mig faktiskt. Det där sårade mina känslor. Ja, det är inte hon, ja. Det är du! Ja, det är inte du! Det är tyvärr inte jag. Okej, Elbe. Jag sa till dig från början. Det är Birre, du sa det är Birre. Jag trodde vi kunde lita på varandra, men... Från idag gör jag själv, jag. Wallah, idag är jag själv idag. Jag svär på mig idag. Okej, Elbe. Eftersom du valde fel... Eftersom du valde fel så måste du ta emot ditt öde. Okej, Elbe. Varsågod och öppna vad som finns i ditt öde, eller vad vi ska kalla det. Smulära mellan. Va? Okay. Elbe, som du såg, det var två legobitar framför dig. Och jag har hört att du gillar att leka med lego. Sant. Men det här straffet går ut på att du ska gå på lego. Så... Trappa, det är skitont. Valla, life, vad hade du bara life, valla? De är inte så packade. Elbe, du måste vara glad, bror. Valla, hade du bara glad. Jag hade också varit skitglad, alltså. Vet du inte det? Hellre gör jag det här än att äta mig. Ma'a salam. Okej, Elbe. Som du ser det här Lego-grejen framför dig. Du ska gå på den i 30 sekunder med höga knä, yani. Okej, vänta. Tiden börjar... Ni tar tid, va? 3, 2, 1. Kör. Höga knä. Höga knä. Han börjar dansa afrobeat. Höga knä. Snabba fötter. Kolla på den där kameran samtidigt. Nej, valla, han är inte aj. Jalla, Hej! Dansa! Är du klar? Leila, kör Bram, det är roligt. Okej, jag driver, det är klart. Applåder. Jag önskar jag fick det där, valla. Aj. Okej, då var första straffet avklarad av cirkeln av tillit. Låt oss se hur andra omgången går. Elbe, ta på dig höll nu, man ser alla. Försöka fuska på oss, va? Vi har hört ju. Ja, vi har hört ju. Okej, låt oss kolla då vem det blir.
Yes! Det är jag! Vänta, Boa, vänta. Ja! Det är du! Och varje runda jag kommer säga jag är maffia. För att någon gång då kommer torska på den. Det är jag, kom lägg den här. Det hundar från den där. Kom lägg den här! Jag har puss! Alla puss! Vi har puss! Okej, vad har du för första känsla? Birre, Rahman! Ja, det är jag. Så, det är jag. Den här kurden, den här landlösa saken, jag släpper inte i hand. Du vill använda omvänd psykologi. Och sen vad? Det är jag, lägg den här. Lyssna, allt jag vet är det är inte härifrån i alla fall. Gerkazo, han är safe. Ja, då. Du själv. Han är din paymon, vadå? Yani, vi vet inte. Alla säger att vi ska lyfta oss. Så Alej! Bro, du färre tråd, valla. Du färre tråd. Nej, men grann. Håka för life. Lätt tråd. Håka för life. Du vet inte så låg om han är, jag har käften. Snälla. Det är birre. Det är antingen LB, birre. Ja, du är göteborgare, vänta. Nej, du tänkte inte på göteborgare när du tänkte på mig först. Jag tänkte på honom. Men gav jag det, eller? Bara för att Annie swipar på dig. Jag bara sitter i det. Det är från den sidan. Nej, det är antingen du. Sluta inte på mig. Det är jag, kom. Du var otrogen en gång redan. Vad säger du? Black men don't cheat, man. Jävligt skumt, alltså jag bara sa vad tycker du mig? Jag trodde du var med Annie, love of my life, Annie, ride or die, Annie. Jag ska lägga ringen på ditt finger du står och säger till mig att jag är otrogen, men jag... Svara med mina känslor, alltså. Jag vet inte. Nej, men bara så, jag är ärlig. Jag är ärlig, HK, du vill känna Asme, du fattar du, Ali? Wallah, varför säger du att du liknar Asme? Han är skitäcklig, Wallah. Jag liknar Asme! Alltså, jag ska inte glömma, bara så, hon liknar Asme. Alltså, wow! Asme, Asme! Han är skitäcklig, vad säger du? Jag satt så. Vad säger han? Han bara sticker grinder i purple, man. Jag sa det! Jag sa, vi är från Göteborg, jag och du, yani. Jag sa det till dig första gången, du sa fortfarande att det var jag, ha? Men jag gav det till dig. Ja, bara för att hon swipar på dig. Men ändå, yani, jag gav det till dig. Yani, jag tänkte, slutet av dagen, jag tänkte, jag och du, yani, men ändå... Chilla till dig, vad händer på dig? Chilla, ey, valla, ey, inte framför dag, valla. Det är dark eller det är bilen? Nej, varför litar du på han? Först, hur kan du lita på han? Jag litar inte på han! Va? Jag sa det, antingen dark eller bilen. Nej, ta tillbaka den, släng tillbaka den. Hade det varit han som la den, han hade ju... Varför lägger du dig i? Varför lägger du dig i? Det är ett spel, det är meningen jag ska prata med. Varför lägger du dig i nu när du har pratat med? Det börjar bli vi mot er, alltså, jag kan hålla. Bro, du spelar smart, bro, valla, ärlig. Vänta, jag har det. Chilla. Hon hade aldrig gjort så mycket. Nej. Men låt oss höra, vänta, Annie. Vänta, vad färgte du, Annie? Annie, vad färgte du? Girl power, varför skulle jag lägga den? Fan, grönmannen! Det är bullshit! Annie, du vet om det var du som gjorde det här mot mig, jag kommer aldrig lita på en kvinna igen. That's a bold statement, and I can't lie. Lyssna, hon är bara dålig på att argumentera, jag svär. Jag håller inte, vänta. Banzo, lyssna. Det är hund. Banzo, det är hund. Du säger att du är dålig på det, Vänta! Hallå? Vänta! Vänta, låt Annie prata! Ja, ni ser att du inte kan argumentera ändå, låt Annie prata. Förlåt. Klinger! Om det hade varit jag så hade jag argumenterat, jag har inget att argumentera för. Nej, hon är klinger, släpp henne, hon är klinger. Hon menar, om hon inte är brottslig, hon behöver ingen advokat. Så nu, Alex! Vad? Varför? Han pratar för mycket, Basso. Jag håller med dig. Basso, lyssna på mig. Nej, för det känns för enkelt för honom. Chilla, jag kan också göra så här. Men det känns för enkelt. Lägg mig också, vad ska de störa? Nej, lyssna, Basso. Nej, det kommer vara för enkelt om det är Birre. Ville spela Japping FC, han bara japar. Om det inte är här, om det inte är Birre. Det kan tänka vara att det kan vara. Okej, fråga ut han, varför? Jag ska ta av ditt finger. Mannen, vi hade en pakt här. Okej. Vänta, vad har du gjort? Okej, varför är det inte du? Förklarar dig själv. Ett, jag är svart. Två, jag är din man. Tre, vi är en pakt, yani. Vi skulle gå emot dem. Du kommer till mig, vet du? Jag går, det är inte jag. Hey, de har gjort... Jag sa till dig vad de där. Exakt. Jag hade ju rätt. Jag vill bara inte käka skit i allt jag vill. Men, ställ dina frågor. För grejen är så här, vad jag tänker... Det känns väldigt enkelt om det kom därifrån. Men samtidigt kanske är det smart från han att han lägger den på dig. Så han tror det är både och. Du och ditt skägg, bror. Jag ber dig. Sluta le. Walla. Nej, han har vårdat den, walla. Vad? Går du på utseende nu? Okej, det var fin. Masha. Okej, innan vi landar på den pannan. Vi måste ha det lugnt här inne. Jag har i alla fall ett land. Gå
då. Ja, bro, du har inte snart att gå tillbaka till. Jag har. Bas, bas, down. Okej. Okay. Om det inte är Dark då, vem kan det vara med, tror du? Det är bara Birre, det är bara Birre. Men varför är Alex safe? Vänta, låt oss veta, varför är Alex safe? För att... Ja, han är snygg, jag vet. Var med. Hej. Okej. Chilla. Jag vet, just hon, yani hon hade lagt mig, jag hade lagt mig, jag tror. Varför? Jag tror inte bara. Vadå tror du? Jag tror inte. Vad är det här Tjekar ni, bre? Basso. Den här runden gick mer än vad vi förväntade oss och det är dags för dig att bestämma vem du tror skulle kunna hugga dig i ryggen framför... Jag vet inte hur många views den här videon kommer få, men framför dem. Ja, det är framför mig också, Janne. Du vet, jag älskar dig. Ja, boy! The stage is yours. Lyssna, jag har väntat på den här stunden för länge. Okej, innan du lägger, lyssna på mig. Kolla mig i ögonen noga. Kan du se när någon ljuger? Men jag sa till dig, när det inte är... Valla, du åkte på den, jag vet att du ska åka på den. Jag gillar alla som väl, valla. Valla, jag åkte på den. Tänk du två gånger nu. Tänk du. Där... Valla, hon åker! Bara kan du satt och snacka Göteborg. Sista, kör. Okej, Basso. Är du säker på ditt svar? Ja. Valla, är du säker? Nej, bra, är det du? Nej, valla. Nej, se på det. Det håller inte du. Nej, det var inte han eller? Basso, tyvärr, du valde Elbe och det var tyvärr inte han. Så det är dags för dig att ta emot ditt öde. Valla, jag sa till dig. Jag åkte på den. Jag vill inte att du ska åka på den. Jag vill inte. Ja, nu bryr du dig om mig. Ja, Basso, det är dags för dig att ta emot ditt öde. Jag vill bara meddela, för du vet själv, Walla, jag och du, vi är way back, yani, sen 2001. Yani. Walla, sen jag kom till Sverige. Walla, jag säger till dig, jag är inte inblandad i det här straffet. Jag skulle aldrig göra så mot dig. Men varsågod, öppna och kolla vad som finns. Vad är det här? Ja, Basso, som du ser framför dig så är det här kattmat. Nej. Nej. Det var produktionen. De fick idén från någon i kommentarsfältet. Vem? Någon i kommentarsfältet, han DJ där, direktör. Nej, vi sticker, äter alltså. Nej, gå tillbaka, varför går du? Så här, tekniskt sett, så här, kolla. En katt. Miau. Och sen, det är fisk. Det är säkert någon fiskblandning. Du katt, miau. Ni äter det. Tack, Krille. Lyssna, om du äter den här dagen kommer inte pussar efter oss. Jag ser bara en. Va? Bara, låt oss köra, Basso. Alltså, om jag gör det snabbt, det kanske... Ja, ta kärren. Alltså, kom jag inte sådär. Du ska inte smaka, du ska ta en ordentlig sked. Ta en sked, ja, Basso. En portion. Nej, jag kommer fan... Basso, på riktigt, ju. Nej, på riktigt. Nej. Ja, titta, de kommer klaga på det, alla. Ja, det där är bra. På kamera, kamera. Äta med Basso, hon äter den på tre. Och när jag säger Basso, hon ska bara bära det. What the f***? Ew! Så alla djur äter det. Du behöver inte så djur. Det är bra. Det här var omgång två, sin Basso. Jebiga. Bättre lycka nästa gång. Rest in peace. Vi kör omgång tre. Då var det dags för omgång tre. Låt oss se vem det blir. Yes. Den här grejen är framför mig. Yes. Let's go, man. Ja, jag tar av den och den här. Walla, applåd, walla. Hey, lyssna. Hey, hon skrattar lite. Dag, hon skrattar lite för mycket, bror. Alltså. Dag, hon skrattar lite för... Han skyller ifrån sig direkt. Karma is a... Walla, när alla spelar poker på helgen, jag tog bra pokerface. Vad fan är det här, bre? Jag trodde att Annie ska inte ljuga. Första rundan, du kollar på mig, du teasar mig. Eller, paus. Vad säger du?
säger du? Din fru sitter med mig. Prata med Basso! Vad har du med Basso? Basso! Valla, otrogen! Andra runden när det var Basso. Alla klagar på byrån. Kolla på mig och pekar på mig. Det är du. Hur? Hon kollar på mig och säger han bara, det är du. Ja, men det var du. Du gjorde aldrig mot dig. Hon tisade dig, va? Bro, jag pallar inte upp, jag vet inte, jag kommer inte att ha bra. Bro, no trust. Dark, glöm inte, kolla på kameran samtidigt. Om du röstar fel så kommer du få bröstade straffet, bara så du vet. Röst. Vincent, ta fram dig, du måste vara agent nu. Fråga ut. Voilà. Jag ska vara Tariq, jag ska vara Tariq St. Patrick. Voilà, Tariq, har du sett Power eller? Ja. Varför är det du? Varför? Det är jag, för skillnad från dig, man kan faktiskt veta på mig. Du sa till mig nyss, jag var otrogen här, varför det kan vara du? För det är sant. Motiv finns, Walla. Walla, lyssna på han. Walla, lyssna på han. Dark, han har varit, Walla. Jag ser inte. Hans accuracy, den är galen, Walla. Jag tänker på ett fall, borde lita på MS, Mas. Jag vet. Du borde lita på mig i alla fall. Varför? Jag? Varför ska jag lägga den på dig? Jag vill inte se dig äta. Jag vill se han äta, Bram. Jag är ärlig. Vi båda vill bara. Allt han behövde säga att du trodde på han. Varför inte? Det är motivation. Han trodde mig för otrohet, man. Black men don't cheat. Walla. Mr. Jappa FC, du jappar, vad händer? Vad har du att säga nu? Lägg den här. Tredje gången i rad. Får inte mig göra det, för jag kommer göra det. Lägg den här. Omvänd psykologigrejen, den funkar på mig. Okej, om det funkar, lägg den här, kolla. You take man for idiot. Nej, lägg den där. Varför inte du? Kolla inte på min sida. Kolla inte. Bro, kolla inte. Lyssna. Bro, ett. Jag är liten, bro. Walla, för varje... Lyssna. För varje steg jag tar, bro, du kommer låta, bro. Va? Det är tvärtom. Nej. Kolla. Univån är nära, bro. Jag är inte låta. Nej, han chokar igen. Han chokar. Kolla, bro. Jalla, ta henne, bro. Du då? Jag lovar, om du väljer mig bara för att jag swipar vänster. Du ska tysta leken vid biblioteket eller du gillar inte att prata, va? Vad händer? Det är du. Om du väljer mig bara för att jag swipar vänster på dig också. Ali, tagga dig från Böttens värld, alltså. Det här vänstergrejen funkar inte. Jag kommer inte bara lägga den på dig. Varför skulle det vara jag? Jag vet inte, du. Din tjej, du har varit otrolig mot henne tydligen. Oh. Det är väl mer mot henne. Vad är det för? Nu kommer börja sprida fans propaganda på mitt namn! Varför skulle jag ha mot henne? Men ändå, hon skyller ifrån nu. Det är inte så att hon försvarar sig. Hon skyller ifrån. Nej, lägg den här. Birre, du vill bara äta. Du sätter alla läggor om du vill äta, du. Nej, han tänker om din tand. Han kommer inte få äta hur som. Så nu, vänta där, nu plötsligt alla ni vill ha den eller vadå? Vad händer? Bror, ärlig, jag ska vara... Bror, det är muskeln, eller? Bror, det är där, bror, jag är ärlig bara. Kolla, där eller där, bror. Det är de två, valla. Det är din benet, valla. Det är din tjej där, valla. Jag vill lägga den på henne, men... Nej. Jag säger till dig, du kommer käka. Jag vill inte se dig äta, lägg inte den här. Adok! Lita på mig. Vad är din magkänsla? Vad säger din magkänsla? Alltså, från hjärtat, vad känner du? Jag har en känsla i magen, bara min lilla tom. Alltså, jag tror det är Annie och Basso, alltså, ska jag tycka. Varför? Vad har jag för motiv mot dig? Kolla, förut hon hade ett argument, nu hon pratar tjock mycket. Fattar du det? Vänta, han börjar skylla ifrån sig direkt. Nej, jag sa inte han pratar hela tiden så här, det är han, han podcast och grejer. Walla, du har gjort det bra, Birre. Jag ser det, bro. Jag är inne i allas huvud, bro. Han är inte... Allas huvud! Allas huvud! Så fort han börjar peka fingret. Allas huvud! Varför reagerar du? Bro! Hey, jag är inne! Alla syven, bro! Hey, bro! Han spelar facit med oss, bro! Ja! Matta Alger bara, bro! Hey, dag! Bro, det räcker, bro! Kolla, vet du vad det är? Nej, jag vill ta henne! Jag har bestämt! Nej! Vad? Nej! Bro, kan du? Nej, jag sa nej! Bro, han sa nej! Jag sa nej! Vem ska du ta? Vem? Vem ska... Ni två, stensaxbåse, här och nu! Vadå stensaxbåse? Nej! Jo! Väl! Stensaxbåse! Stensaxbåse till ett! Jag trodde vi var vänner! Men jag engagerar kompisar, var du vänner? Monsieur nummer ett! Alltså, jag säger till dig, även om jag förlorar, du lägger på mig, du kommer torska. Du vet Nike? Just do it. Varsågod. Du tror du är rolig. Sponsor mig. Va? Okej. Sten, sax, påse. Sten, sax, påse. Jag vann. Ola, lägg dig på henne. Han kommer äta. Jag skulle ändå lägga det. Jag vill bara se och köra, fattar du? Ey, jag tror starkt hon kommer få äta, jag svär. Jag tror också, jag ska vara ärlig med dig. Bro, hon är dålig på att prata bara, det är fett synd. Hon är stressad. Nej, kolla, hon är stressad. Jag är framtida advokat. Jag ska bli advokat för att hon är dålig på att prata. Dark, tiden är ute. Det är dags för dig att dra ditt beslut. Vem tror jag har huggit dig i ryggen? Du kommer ångra dig, Will. Om jag är rädd, vad kommer jag göra? Om jag är rädd, vad händer? Ingenting, du kommer försöka. Nej. Jalla, bam. Locked in, jalla. Locked. Jalla, jag kommer bli ledsen. Ifall du har snäckat oss hela spelet, kommer gråta mitt stund. Dark, hur känner du det här valet? Hur känns det? Har du valt rätt? Jag vill gå och göra nummer två just nu i toaletten, så det är så jag känner mig. Släppa ett album nu på en gång. Vad känner du? Har du valt rätt nu, eller? Jag har gonorrhea just nu, men det är lugnt. Nej.
Jag har stress, kan du skynda på? Jag vill inte äta! Nej, men vi, det här tänkte jag, det är som Paradise Hotel. Vi ska göra det intressant för tittarna, yani. Så nu, de tänker, de bara, kan ni säga? Okay. Så vi ska Dark. Säga till dem nu. Så Dark, ditt val var... Annie. Så Annie, vill du berätta till Dark om det var verkligen du som högg Annie i ryggen eller inte? Det finns bara ett svar, så jag hoppas... Trodde du att jag skulle hugga dig i ryggen? Ja. Svär? Ja. Det är en kall värld, vad ska jag säga? Det är en kall värld, det är vinter, det är kallt ute. Var det du? Ja eller nej? Att du tror så om mig, det är klart det var jag. Okej, Annie, tyvärr så tog Dark Vader fast dig genom att använda ödets stensaxpåse. Jag vill bara säga att jag behöver säga något. Walla, öppna och ta emot ditt öde för dig. Walla, vad är det? Jag ska läcka smart, walla. Laugh now, cry later, walla. Walla, du socker kaka. Kan milkshake. Walla, du socker kaka, bro. Brev! Jag driver, ja, kör. Nej, jag gjorde inte allt det för det där. Alltså, tänk, du fick något bra, ja. Det ska inte verka. Vad fick hon? Fick hon para? 2500! Nej. 2500! Det är stensaxpåsen. Säg mamma sen! Nej, alltså basa! Jag fick äta kattmat, hon fick pengar! Varför tog du inte sten? Bror, är det möjligt? Nej, chilla bror. Chilla bror. Jag vill ha pengar! Chilla. Exakt, Jay. Du trodde inte på mig, det hade du rätt i. Men vem vann i slutändan? Jag. Sorry, not sorry. Okej, Annie, som du såg, det var ett värdecheck på 2500 kronor hos My Clinic. Så se till att göra någonting där i alla fall. Men det är inte bara till dig. Det är även till tittarna. Så för er folket som också vill ha chansen till att vinna ett värdecheck på 2500 hos My Clinic, gå in på min Instagram så håller jag en tävling as we speak now. Men om ni pausar videon, jag kommer skalla er. Walla. Fortsätt kolla. Gör det efter showen. Det här kommer vara 24 timmar. Det här kommer inte klappa. Ja, som ni ser, gott folk. Som ni ser, det är alltid negativa saker. För allt kan hända på cirkeln av tillit. Wow. Suck on this. Finns ingen tillit i den jävla cirkeln, man, för fem öre. Nej, ni kommer alltid se mig på inspelningen, okej? Okay? Jag vinner och får 2-5! Kallt. Jag behöver inte vara med, så jag orkar inte. Jalla. My Clinic, vi ses snart. Alltså, jag borde förtjäna det där priset. Alltså, kolla min hy, alltså, My Clinic. Sponsor mig, you know? Okej, okay. Sätt på er. Men walla, jag litar ingen på andra sidan. Annie, du lilla skurk, man. Du är en skurk. Puss på dig, Jay. Puss, eller? Ja. Alla? Det är dags på omgång 4. Vi kollar vem det blir. Ja. Walla, jag hörde härifrån, alltså. Walla. Det är jag. Jag vill inte sprata, lägg den bara, jag vill inte sprata. Lägg den. Min bror Birre, jag vet att det är du. Spela inte smart, vi alla har kommit på dig. Tack och hej, jag är här för att vinna. Nej, men bror. Tänk om, yani, någon la den, för de vet du kommer välja han. Och sen du kommer få fest, du kommer äta. Ja, men ädi. Han kommer inte komma undan den här gången. Varsågod, bror. Allt jag vet är ditt någon här. Jag vet att det där, någon la den hårt. Det här är det ilska. Det var någon som var arg, yani. Walla, jag håller med dig. Hon är inte arg, hon är glad. Jag är alltid glad. Det är LB. Man ser korta människor arga hela tiden. Hon är jäkligt, walla. Nej. Sover.
يلا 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 اوكي برر برو يا رجال ساكت ميت برو ما انت ساكت برو ما ليت تليفونه برو دي ناس بروبليمات ما فيت ده والله بيعسي لك ده برر والله Hon pratar mycket nu. Hon har aldrig pratat så här mycket. Lyssna, det är inte någon härifrån. Det är inte någon härifrån. Nej, han är så att du gjorde en freestyle. Han här är offret. Jag säger till er igen, varsågod. Nej, nej, nej. Det här varsågod, bror. Det funkar inte. Bara så. Men du har lagt den då? Ja, men yani, det är inte det det handlar om. Även om du inte sa det, jag hade inte lagt den än. Fattar du? Alex, Alex, det hade varit för obvious om det hade varit Birre. Det hade varit för obvious. Kolla dit. Du, jag trodde du alltså. Jag är ärlig, så som du slammade den, min bror. Jag pratar om det alltså. Nej. Jag kallar bort. Jag kallar bort, wallah. Jag kallar bort. Nej, bror. Wallah, älg med dig. Lyssna, bror. Wallah. Okej, varför skulle du inte vad du säger? Nej, nej. Du tar mina grejer. Det här är först då. Nej, nej. Fan, han kan finna ut. Eller? Jag kan också göra så. Eller? Eller, det kan vara. Han skulle lägga med honom ditt eller så har han tappat det. Jag tror att han gärna skickar den. Nej, nej, bror. Wallah. Bror, här. Okej, okej, okej. Chilla. Hur hårt lade du den igen? Så du var du? Så du var du? Jag måste skriva. Bror, lyssna. Om jag kommer till din sida, du vet att du gör, bror. Vem är alla tjejer här, bror? Vem, bror? Jag kanske ramlar, bror. Kolla, bror. Mina man hör. Bror, kolla, bror. Mina också sådär, ja. Nej, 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 bror. Mina också sådär, bror. Alla sådär. Min, jag ramlar, bror. Jag är elmedi. Bror, lägg det här, bror. Det får, bror. Välkommen, bror. Jag är elmedi. Walla, välkommen, bror. Välkommen. Okej, greken, vad säger ditt hjärta? Vad känns hjärtat? Mitt hjärta, det säger han. Mitt hat, det säger han. Men hat, bror, lägg den här. Boom, boom, boom! Det går boom, boom! Okej, vänta. Okej, nu... Nu, du tänker inte ens på mig. Det är hat. Jag behöver inte lägga mig. Nej, det är det. Jag tänker bara för du... Jag vet, jag vet. Jag vet, jag fattar vad det är. Jag har sagt du har fyra gånger. Men jag ska vara ärlig nu. Jag ska hjälpa dig. Det är för obvious, okej? Det är det, okej? Bror, bara för att spela LOL, bror. Det funkar inte, bror. Bror, jag känner sig rätt. Vad vill du komma tillbaka till mig för, bror? Varför? Varför stämplar en av oss direkt? Det är det ni. Det är någon av er, det är inte någon här. Jag gissar direkt, det går från den sidan. Varför kan det inte vara från den sidan? Varför? För det kan inte vara. Vet du det här? När man pratar från hjärnan. Astromin. Nej, sympati. Astromin. Nej. Jag har dyslexi och alla hjälp. Bro, kolla bro. Jag har inte fått något än. Jag ser bara. Vadå? Jag har inte fått en enda. Men du har kanske gett någon. Vadå då? Nej, jag menar ingen har lagt på mig än. Exakt, men du har gett på någon. Han menar att han har inte bytt någon. Ni kan lägga på mig. Men jag har redan varit en gång. Vi kan lägga på alla, bro. Jag säger ärligt till er, jag har redan varit en gång. Så det var du som la på han, Jani? Jag har också varit det. Jag vet inte vem jag la på. Vänta! Vänta, om han kan säga, jag kan också säga. Okej, han sa visst. Vilken omgång var du? Bro, jag vet inte, bro. Nej, jag kan säga min. Men bro, lägg, bro! Första omgången, det var du visst. Det var jag. Ingen kan säga, jag kan säga. Okej. Första var jag. Säg du. Ja, vem, vad sa jag till? Jag sa till dig. Jag har migrän, Walla, jag har migrän. Jag är redan fast till dig, bro. Vänta. Jag är redan fast. Berätta din fast. Hon har villit två lax, bro. Jag har fått stampa på Lego. Han har inte fått något. Hon har ätit fisk, va? Ja, jag har käkat bajs, mannen. Hon har ätit fisk. Den kan vara han, va? Vad har jag gjort? Det är det jag säger. Han torskat två... Nej, jag är ärlig. Jag säger inte att det inte kan vara han. Det kan vara han. Jag ser inte lika stort motiv. Bror, facit. Okej, säg till mig. Jag har räddat. Hur långt ska den YouTube-video vara? Du ska välja en av oss två gånger. Vadå? Hur långt ska den... det är ett jul. Det är random, bro. Det är ingen som väljer. Nej, de ljuger. Försök inte spela smart här. Försök inte spela smart här, min bror. Walla, jag visste inte det där. Kolla vad han ligger här. Jag tror det är dum, jag. Walla, jag visste inte det där. Va, vadå? Jag har migrän, alltså, ey. Chilla, okej, خلاص. Min fina bror, jag lägger den på LB, bror. Jag orkar inte gå upp. Walla, de här, de kör emot mig. Han inte på grund av att de kör alltid emot mig. Jag är alltid den sista. Är du säker, bra? Walla, du ska äta. Bra, är du säker? Jag tror det är du. Vänta. Är du säker? LB, bror, bror. Bror, här, bror. Bror, Achi, lägg den här, bror. Jag säger, lägg den. Du kommer äta bajsen. Jag skulle också säga, men jag vill... Jag vill det ska vara han. Ja, men det är det du synd, för det är inte jag, bror. Du kommer äta den. Du förlorar mot mig, eller att du ska vinna mot mig. Lägg den där, bror. Om det någon gång är Birre den nu. Nej, varför? Nej, han var första. Jag visste han var första. Jag var första, bror. Men chilla, han kan ljuga. Vänta, jag är två då. Chilla, vet du vad du gör? Nej, lägg den här. Lägg den på Birre bara. Lägg den bara. Lägg den, kallar. Är du säker? Ja, lägg den bara. Vill du lägga på Birre? Lägg den bara, bror. Jag skiter om det han eller inte, bror. Okej, men är du redo? Vad ska jag äta? Ja, vad ska jag göra? De här är inne i rush. Birre, han pratar mycket. Han spelar smart. Men han är inte det. En sak han är, det är min bror. Men han är din pastor. Jag svär på Gud. Är du säker på ditt val? Ja, jag vet det. Birre. Bro, kolla. Säg hela. Är du säker på ditt val? Ja. Är du säker? Kolla med ögonen. Ja, jag är säker. Det är du. Brin. Ät i mat. Var är du eller ni? Ska jag göra det? Nej, jag vill bara veta eller ni. Det var jag, mamma. Det var jag.
والله كلاتش والله هو دو كارد الاليت الي نه بره تنكت بار اي بعتك دو سكسما سوك فم اونغونغا يا نونغونغ دو مصطبا اه دو فيلغا دو فميها دو فيلغا دو فمي انت بار بير بير يا ولد يا سيبر يا فيك دو ولد دنيا سكول ليغا بو يا سيبر اه بر ده خيت سنك دو فيلو تامين برو اه سو دنيا بيفا ما مست هار دي اليكس فر اليكس كين بو مي هاني انت بو مي اوف شارك هاني بو مي اوف هات فاست انا بدي تيو هان هاتر ما سي دي بيرا دي بيرا دي بيرو ام شكه توشكا من تكتيك من هان اسمارت والله دي مي برودا يعني هان كان مي سو يا شكه تالتي اندفيكان او شكه سايت ان دسكرتا في ميكو دو ليت رواد من دي فانكا تي توشكا يا سي بارا بيرا افتشوم غريكازو باستاري سو كومر تو فا فو تو موديت اد يا فينا واف دي فيرا ده والله من دي فيس انيت ستراف سو كان ستراف مي برو بارا الله سبحانه وتعالى برافو ام دوسو دي بارا تو موديت اد اوكي لا يبنوا اتيل بريم ني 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 بريم والله قال لي ده هدف ده فيه ايوه والله بس ني برو ده يهر انت ما ده يهر برو اي والله بس يا دو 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 ده دو ده مت مي برو اوكي بس اسوك ادت اوكي ادت فاض som du ser bilder på pappret så står det ödet det betyder att ja Du ska ta emot ödet där dina deltagare ska få bestämma vad du ska lägga ut på TikTok nu som ska vara i 24 timmar. Adi. Eller jag klarar dig. Ja ni måste vi alla komma överens eller ja en och en. Nej, prata ihop er ni resterande fem. Vad som eller? Kom överens om någonting. Han kan gå in i en annan TikTokare. Han kan göra vad som helst. Det där är ni. Ni måste använda era ni är kreatörer. Aktivera er alla. Nej bro, jag är influenza, influenza. Lyssna nu, för framtida samarbete, tänk efter. Jag kommer inte vara där för er. Prata ihop er, det är allt jag säger. för framtida samarbete, jag kommer inte vara där för er. Jag säger bara det. Alla, gör vad ni vill. Vi syns sen. Ja. Han vet bara det är evil mind och alla. Det är det. Du måste exposa någon. Exposa någon du känner bra som alla vill veta något om. Det finns det, finns det, det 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 finns det. Men nu jag tänker på dumma grejer. Valla, säg. Nämn. Jag tycker den här. Han tar den här maten hon åt och han ska lägga ut och han ska göra en mukbang med. Nej, va? Jo, perfekt! Perfekt! Valla, valla, perfekt. Valla, la det. Mukbang med katten. 2, 1. Det här är anledningen till att varför jag inte är en klinger. Jalla, vi matar med kattmat. Hjälp mig! LB, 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 LB! LB. Ta med sås, ta med såsen, ta med såsen! Såsen också. LB, LB! Får jag lukta, får jag lukta? Får jag lukta? Okej. A'udhu billah. Jalla, bismillah bro, bismillah. Jalla, bismillah. Jalla, jalla. Du är ändå katt, birre, walla. Du klarar det, du klarar, walla, du klarar. Birre, birre! Birre! Birre, sätt dig, bre! Sätt dig, walla, sätt dig, birre! Ät, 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 ät! Jalla. Mamma, sätt dig! Pogge, du ska spy, spy där! Spy där, spy! Han kommer spy, Walla. Walla, han kommer spy. Walla, han kommer spy, alltså. Vad händer? Det är sjuk kameror, bre! Vad händer? Då var det dags för omgång fem. Låt oss se vem det blir. Yes, yes! Yes, yes! Yes! Ha, du var den mannen, du var den mannen. Du var den mannen, du ska äta den igen! Minns du hur mycket kattmat du lade i min... Nej, du är körd, bror. Alla har fått den förutom Albi. Albi, Walla, du ska komma hit till Göteborg helt sliten. Är du inte, eller? Albi... Jag vaknar nyss, Walla. Albi... Alla har fått på sig förutom hon. Anna har inte fått någonting. Hon har aldrig fått en tallrik ens? Nej. Hon har bara fått tillbaka den. Hon torskar via maffia, visst? Walla, I wish I was her, yani. I wish, yani. Vad känner du då? Vem tror du? Jag känner mig väldigt... iakttagen, faktiskt. Stora ord!
Stora ord för en liten man. Vad sa? Hon sa tagga härifrån i örfilare. Hon sa. Hey. Jag skulle aldrig säga sådär till stora äldre. Idag jag ska inte lita på någon. Jag ska köra min race. Race på vad? Du trodde blackjack? Han säger race. Faktiskt. Vänta. Bro, vi tar ett varv. Nej, det finns inte ens en varv. Vänta, asså. Jag lovade en kakasso. Nej. Walla, han är förvirrad, stackaren. Han är så förvirrad. Han sa, ni kan se på mig och det om det är jag. Kolla, man kan se på han. Jag har varit samma omgång. Han har skyllt på mig 6 omgångar. Jag tror. Ja, jag har skyllt på dig. Nej, men nu är du mer skyldig faktiskt. Lyssna, ska jag, kolla. Nej. Achi, lyssna på mig. Ja, Achi, lyssna på mig. Jo, Achi. Nej, bror, du pratar för mycket. Du pratar för mycket. Ja, Achi, lyssna på mig. Ja, Achi. La. Det går inte, Achi. Elisa, den här gången lägger det på mig. Jag kollar inte på dig. Kolla inte ens mitt håll. Inte på mig. Den här gången dit. Alltså, bror, lägger det på mig. Valla. Kolla på han. Han är helt röd i ansiktet. Kolla hur glad han är. Elbe, lyssna på mig. Kolla på han. Nej, det är inte dagligt, det är inte dagligt. Vad har jag gjort? Kolla inte sitt, bror. Det är Grekasso. Don't do this, yani. Jag lovar dig, Grekasso. Kolla på han. Han är helt röd i ansiktet. Du är den enda som skiljer ifrån sig. Ja, Achi. Du är den enda som skiljer ifrån sig hela rummet. Elbe, du ska äta idag, bror. Elbe, min bryder. Här. Elbe, du ska äta idag, bror. Du kommer äta, bror. Du kommer äta idag, Elbe. Om du äter mycket, du växer snabbt, bror. Tänk att du är positiv. Elbe, du kommer äta. Hon vilar inte. Jag svär, hon vilar inte. Det här är Sveriges roligaste grabb, valla. Elbe, du kommer äta, bror. Oavsett vad, du kommer äta, Elbe. Du kommer missa fel. Den här får. Den här får missa fram sig själv. Ja, du tror du som Sarum, men vad du gör sådär. Valla, vad händer, Kazim? Men vart är pilen? Vart är pilen, Kaz? Men då är det alltid ditåt, bror. Du, varför är det? Va? Okej, jalla. Ola då. Nej, det finns inte sånt, bror. Valla, bror. Ja, Achi, då. Achi. Bra val. Nej. Nej. Så han har varit ledsen. Valla, dag, du ska äta. Kolla, det går Maggie, valla, från Simpson. Det går efter han, valla. Ey, bror, Elbe, kan du lägga det på mig? Du var min bror, yani, bror. Black on black, bror. Afrika till Afrika, bror. Lägg det på scenen, eller typ Bille han pratar. Birra han pratar. Bror. Är du säker? Absolut. Är du där? Ja. Är du till 100% säker? 110%. Dark. Är du? Jag hatar det här spelet, alltså. Det är inte han, bro. Han vänta, låt han prata! Vänta! Det är han. Det måste... Dark, var det du Dark. Som placerade? Jag hatar det här spelet. Ey. Jag kommer aldrig komma hit till den här saken än. Jag är vinnare. Jag borde inte. Bror, jag är bullybumpas skådespelare, bror. Jag leker ledsen med en, bror. Det var jag, sanningen. Är det som är flest? Okej, eftersom det är sista rundan och det kan påverka spelet, vill den utvalde... Reveala sig vem du var. Han vill inte. Okej, ta man då. Elbe. Banna, valla, jag tror du är du var. Elbe. Banna. Elbe, jag sitter dig. Du tog tyvärr fel, det var inte Jay. Jag trodde det var Grekazo, jag vet det, jag är inte säker. Nej. Så tyvärr, du kommer få brösta straffet. Så varsågod och öppna vad som väntar dig. Försiktig, jag ber dig, Kaz. Öppna uppåt, inte ner eller höger, uppåt bara. Uppåt och sen backa. Dra upp snabbt och backa. Vad är det här? Okej, okay. Elbe, framför dig. Vi har gjort en skön lyxshake där det står... Där det innehåller barnmat. Det innehåller kattmat. Det innehåller naturell yoghurt. Du vet den här turkiska. Det innehåller chokladmjölk. Och sen det innehåller majonnäs. Och sist men inte minst, det innehåller räkor. Elbe. Varsågod, du måste ta en klunk, bror. Och du har papperskorgen bredvid dig, min broder. Salamu alaikum och alaikum assalam. Du djur, Elbe, du djur! Bror, majonnäs, bror. Tjockskar! Majonnäs och räkorna. Han bara, majonnäs, Kaz. Det är kattmat, han bara. Ja, just det, kattmat. Han säger majonnäs till mig. Jag är där för Göteborg 4-5. Jag har det, jag har det. Du djur!
دير اخي دير دريك دريك Varför händer du ute, bro? Jag får se en tjock mun! Wallah, du märkte mig äckliga. Jag svär, vi gick här och med mig. Ey, wallah, det var läskigt. Ey, wallah, ey! Hörde ni? Christian var skitäcklig. Han bara, Dilalish, det finns bebismat åt han där. Yani, vad menar du, kud? Wallah, du är skitäcklig, yani. Walla champ, walla. Walla champ. Men lyssna, vänta, såg ni det där sliskiga movet? Han bara... Ja, nej. Walla, fånga in en repris, walla, Karos. Varför händer du ute, bro? Ey, jag vill bara säga, walla, ey, den här... Var det TikTok 10, va? Vi ska pusha det 20, eller hur? I'm on bust. Pusha han till 20, walla. Han förtjänar efter det här. Vad är din ät? Vad är din ät? Vad är din ät? Anon Boss på TikTok. Han har det svåraste namnet, walla. Anon Boss. Anon Boss. Svåraste namnet. Ingen kommer hitta, walla. Och så var det med cirkeln av tillit. Som ni såg så kan det vara bra saker och även dåliga saker. Det är inte vi som bestämmer, det är ödet himself. Så skriv i kommentarsfältet vilka sex andra kreatörer. Eller tagga era vänner om ni vill att de ska vara med. Men glöm inte också att likea videon. Och skriv även i kommentarsfältet vilka andra straff ni hade velat ha med i de andra episoderna. Jag vill avsluta den här videon med att applådera för att ni har varit starka kandidater. Så applåder. Ja, bravissimo. Ja, bravissimo. Bravissimo. Wow.